hejsan allihopa fantastiska. Jag har precis kört mitt första rep i Friends Arena och det känns så jävla bra. Och det här ska bli superroligt. Och jag hoppas verkligen att vill ni att jag ska ta hem detta. Det har varit en ära, då tycker jag att ni ska rösta. Mwah.